Hej och välkommen till Semesterpoddarna i vänliga Vetlanda podden. Mitt namn är Stefan Willemsson och det här är min historia. God morgon Vetlanda eller vad nu eh, klockan är när ni lyssnar på det här. Jag eh, har eh, kört många motorcyklar under broarna sedan jag var med här sist. Jag har väl hunnit med att köra genom i alla fall tio länder sedan jag var med här sist. Och eh, jag har även hunnit med att köra ett av de tuffaste racen som finns eh, på den här jorden. Nämligen Africa Eco-race som är gamla Dakar-rallyt. Det är ett eh, roadbook-rally som går ifrån Monaco ner till Dakar i Senegal. Man kör motorcykel och bil och lastbilar och eh, fyrhjulingar i det här racet. och eh, Det håller på i eh, 13 dagar, så det är 12 tävlingsdagar med en vilodag på mitten. Och det här var ett stort projekt. Det började med att jag har kört lite små rallyn och sen så var det en kompis som hade köpt en fi50 rallyhoj. Det är en hoj som är byggd för det här rallyt. Så Jag åkte till han och fick testa hojen och då kände jag att en sån där behöver jag. så att det slutade med att jag knegade ett par år till jag fick ihop pengar till den här hojen. De är väldigt dyra. De ligger på en 370 000 nya de här hojarna. Jag köpte en begagnad, betydligt billigare. Sen började det och när man har en sån här hoj så måste man ju använda den till någonting och då var ju det gamla Dakarrallyt en självklar grej. Men det är också någonting som är väldigt dyrt och väldigt långt bort. Det är ju någonting som man har sett eh, sedan man var liten och man kollade på eh, Dakar på tvn och så alla de här hojarna köra och hur eh, de körde på bakhjulet och man tyckte det var riktigt för en, så att Det där vill man ju göra någon dag, men det är ju en sån stor grej. Det är ju ungefär som att komma till OS och, och vara med och tävla där. så att Det låg så långt bort så det har man ju liksom ja, lagt ner den eh, drömmen. Men nu eh, så började det att ta fart och jag börjar jobba på för att få ihop pengar. Det är också väldigt dyrt det här rallyt med en anmälningsavgift på 150 000 och sen plockar på. Så jag knegar på och börjar få ihop de här pengarna till det här rallyt och jag håller på och trixar och grejar med alla försäkringar och licenser och man gör jätte undersökningar och, och ultraljud på hjärta och man gör arbets och, och massa sådana här grejer för att få licenser då får köra det här rallyt. Och jag hade en, en liten plan eh, när jag väl hade fått ihop det här och eh, började fila på lite då att jag skulle ju även köra ner till staten med samma hoj och sen köra hela rallyt och sen köra hem. Så det börjar bli färdigt och betala det ena efter det andra. Och sen kommer dagen D, när det är dags att, att sätta sig på ojen och köra ner. Då har jag 26 kronor på kontot och jag ska köra 200 mil ner till starten. Och Jag funderar lite på hur ska det här gå? Men jag hade många kompisar som hade pratat om att de, att de ville vara med och hjälpa till och sponsra. och företag som ville vara med och sponsra och så här. så att, eh, När jag håller på där som bäst och packar det sista så kommer eh, hela gänget och har samlat ihop en eh, bra summa med pengar som jag får och ja, då löste det sig så jag kunde fortsätta ner till staten och eh, påbörja det här rejset. Jag kör ner till, till staten då, som är i Monaco, så jag fortsätter genom Tyskland och, och ner och sen skulle jag, när jag ändå var ute och åkte lite så tänkte jag att då kör jag förbi Luxemburg och Liechtenstein med där när jag ändå är ute och far lite så får vi med de länderna också. Någonstans uppe i, i Alperna mellan Schweiz och Italien så kör jag fel och slutligen hamnar jag i Milano. Från 200 mil så blir det en liten omväg på, 100, eller på 50 mil innan jag var nere på starten. Och där nere, väl nere vid starten så börjar vi att preppa hojarna med all elektronik och alla säkerhetsgrejer och besiktningar och papper hit och försäkringar dit. Så. Och Sen blir det en liten eh, transportsträcka ner till eh, färjan och eh, tar färjan över till Marocko. Väl i Marocko så går staten och eh, lite tanken med att jag skulle köra ner var också att jag skulle eh, lugna ner mig lite och hinna köra av mig så jag var lite trött så att jag inte var övertaggad i staten som jag alltid brukar vara. Med två dagar på båten så eh, hann jag vila upp mig så den eh, planen gick i stöpet och när eh, staten gick så var jag fullständigt övertaggad så det tog nog inte mer än en, en timme så hade jag både kört fel och kört i kull riktigt ordentligt. Där jag kör i en gammal flodbädd och flyger över styret och sen blir allting svart. Och när jag vaknar så har jag tappat luften och får inte in någon luft överhuvudtaget och var helt säker på att jag hade punkterat lungorna. Men vad som kändes en evighet sen så fick in en nypa luft och det var riktigt gött. Jag var helt säker på att jag hade punkterat en lunga och skulle dö där och att jag inte skulle kunna ta mig i mål. Men det, det gick bra och sen körde jag vidare, sen. så det gick väl någon timme igen och sen hade man glömt bort det där och sen var det full gas igen. Det här rallit går ju på Ja, vad de kallar för vägar där nere, vi skulle knappt kalla det för grusvägar här hemma. Och även genom öknen då och sanddynerna som nere i Saharaöknen som man kommer till sen efter ett par dagar. Och ju längre ner vi kommer i Marocko ju varmare blir det. Vi börjar väl på en 30 grader och sen så blir det bara varmare och varmare och varmare. Och På det här rallyt så har man lite olika klasser och jag kör i 450 klassen och sen kör jag även i Mally klassen Och Mally det betyder att du får inte ha någon service, någon som hjälper dig, utan du är helt själv och du får två plåtlådor med dina reservdelar och grejer till hojen och där i ska du även ha sovsäck och liggunderlag för att man ligger även i tält. Jag hade väl inte så mycket grejer i mina lådor med varken verktyg eller reservdelar, för jag är ju begåvad med att inte kunna skruva, så jag slapp ju ha med mig massa sådana där grejer. Så efter en dags körning, de kortare sträckorna, de låg på 45 mil och de längre sträckorna, de ligger på en 72 mil var väl den längsta sträckan på. Och Ner mot öknen och Saharaöknen här nere i Masoga så börjar det bli väldigt varmt och vi är över 40 grader och kör i sanddynerna. Det går ju ganska så dåligt för mig i början, jag kör vilse hela tiden och jag hänger inte med alls i rodboken. och jag är på väg att ge upp och tänker att fan jag har glömt hur man gör när man navigerar. Så när vi sitter en dag och gör de här rodbokarna som är som en pappersrulle med olika noter, då, så det visar liksom att här ska du svänga höger vid kilometer 22-32 och vid 34.98 då ska du svänga vänster och sen ska du köra då på kompassriktning rätt ut i öknen. Så det där är vad man har att navigera efter. Det där stämde inte någonting för mig. Så när vi sitter på kvällen och fixar rodboken. man markerar lite när man tycker att det är något extra knöligt eller där så kan man göra lite anteckningar och märka upp i rodboken. och även göra ändringar som organisationen har gjort för att det har hänt någonting på sträckan så att man tar den vissa varningar om man lägger till vissa varningar om sanddynerna har flyttat på sig eller har blivit något annat som har uppkommit på sträckan. Och De där ändringarna, de sitter jag och gör på fel ställe, så ena sekunden så stämmer ordboken och andra sekunden så stämmer den inte. Som tur är så sa de andra till mig där efter några dagar att du gör dem på fel ställe. Så när jag ändrade det och gjorde alla ändringar på rätt ställe så gick det helt plötsligt mycket bättre. Och Det här med Mali-Motor och att ligga i tält, det är ju, jag har inga problem att ligga i tält i vanliga fall, men när det är 40 grader, då är det varmt. Så det är ungefär som att ta och slå upp tältet i bastun och lägga sig där i. Men det har varit 40 grader på varmt på dagen och sen slår upp ett tält på sanden som kanske är 50-60 grader varmt och så lägger det där i. Och Man ligger i kalsongerna och svettas över hela kroppen. Det är, det är tufft. När man kört 8-10 timmar om dagen så är det väldigt gött att komma tillbaka till bivaken. och där man kan ta den här kalla kolan som man har tänkt på de sista timmarna på racet. Och Det här racet, det gör att man, eftersom det är så hårt och det är så varmt och det är så mycket utmaningar hela tiden, så gör det konstiga saker med huvudet så att man upplever precis alla känslor du kan tänka dig. Ena sekunden så är du glad, andra sekunden så är du arg på dig själv för att du har gjort något misstag. Och ja. Det man upplever precis allting, glädje och trötthet och du är pigg och du vill resa och vara med i toppen och sen tänker du nej, vi ska bara ta det lugnt och vi ska bara ta oss i mål. Men jag hade ju den där idén om att jag skulle köra på bakhjulet med och sätta den längsta wheeling stående på sadeln. Så en dag när vi körde så kommer helikoptern och lägger sig jämt Så Jag tänker här får bära eller brista. Det var inget bra ställe att köra på bakhjulet. Men jag hoppar upp på saden. och så knäcker jag upp han på bakhjulet och det var en sån upplevelse när du ligger på bakhjulet och du har en helikopter 10 meter ifrån dig med en gubbe som hänger ut med en stor filmkamera och filmar dig. Så efter det så bara skrek jag ihjäl mig och tårarna kom, glädjetårar liksom. Man var, ja, Det var en sån frän upplevelse. Sen vidare varje gång, sen när helikoptern kom så gjorde man samma sak om och om igen. Och Det var en sån upplevelse när man är helt slut och sen kommer den här helikoptern. Så det blir som en där man liksom går från helt slut till man är bara ping och sen är det bara full rulle igen. Så det där var väl någonting som höll mig vid liv, för att det är ju så, som sagt var så långt och så varmt. Det här reiset är över 600 mil långt och sen körde jag ju även då ifrån hemifrån Vetlanda här ner. Så det blev ju till slut 850 mil det här rejset. Men... Det är också ett väldigt farligt race det här. Och Det är nästan någon som dör varje år i Dakar eller eco -race. Man kör så fort och det är så mycket oförutsägbara grejer som händer längs med vägen. och Likadant i öknen så blir du som uppe i fjällen, man blir snöblind eller sandblind. Då, så att du kan komma och köra det ser allting se helt slätt ut och sen kan det vara liksom ett dropp på två meter och redan dag tre eller dag fyra där så, så dog en utav våra medåkare på motorcykel. Han kom alldeles för fort i, en, i ett sånt dropp och kraschade och avled tyvärr. Så på kvällen hade vi en tyst minut för han och sen är det bara på att och resa igen. Och Vi som håller på med det här, vi vet ju, nu var vi 70 stycken förare, så vi vet att det är en på 70 ungefär att man kommer att stryka med, men det gör också det här rallyt så fränt och spännande. Och Det är en väldig, väldig feeling den här, den här spotten. och det här rallyt och man får uppleva som sagt var så mycket med all, allting, som sagt var sina känslor och allt sånt här. En typisk dag, då går man upp kanske vid fem, sex på morgonen och sen eh, käkar man lite frukost. Man packar ihop sitt tält och sina grejer i sina lådor och slänger dem på en lastbil som tar dem från, från ena stället till det andra. Och Efter man har käkat så är det på med, med kläderna och fylla på vätskan, camelbacken som man har en ryggsäck på, på ryggen. Och så fyller man fickorna med lite, med lite snacks och grejer man äter under dagen. Sen kör man ungefär 25 mil till första tankningen. Ibland börjar specialsträckan, den sträckan som man tar tiden på, den börjar direkt på morgonen eller så kan det vara en transportsträcka. Så någon dag så var det först då en transportsträcka på 30 mil och sen har du en specialsträcka sen på 42 mil där du ska hålla full gas så mycket som möjligt. Det är väldigt långa tuffa dagar. På mitten där så tankar man då stannar klockan så då har du 15 minuter på dig och fylla på din Camelback, tanka hojen, ta dig någonting att äta och sen är det full gas igen. Sen när man kommer in i mål så är det att packa upp tältet och sovsäck och liggunderlag och allt det här och sen ska du fixa hojen om det är någonting att göra med den. Man byter luftfilter varje dag för att det blir så fullt med damm eftersom det dammar så mycket i öknen. Och Sen kollar man så alla bultar och allting är i ordning. Sen är det mat och sen är det även briefing. Och Briefing det är när organisationen då berättar om morgondagen, hur sträckan kommer vara och om det är någonting man behöver tänka på. Organisationen är fransk så att de kör en briefing på franska först som är kanske på 40 minuter och sen då när de kör på engelska så är det ungefär tomorrow some sand, some road, some stock, some gravel and it will be tough. Good luck. En dag där då tyckte jag att jag skiter i den här briefingen för att de säger ju inget, inget nyttigt ändå. Däremot så hade de gjort det just den dagen. Så när jag kommer till staten så frågar kompisen mig. Har du tankat? Nej, det skulle ju vara tankning, står det ju på rodboken en bit in på sträckan. Ja, fast de sa ju på briefingen igår att det finns ingen bensin i hela Marotanien så du måste fylla upp i depån. Och det där hade jag ju missat. Så jag fick vända tillbaka mot staten för att försöka hitta bensin. Men på vägen tillbaka så får jag syn på Yamaha teamet så jag vinkar stann på dem. och så får jag bensin utav dem. så de fyller upp hojen och tillbaka till starten. Men då har man en starttid så vid ett visst klockslag då ska du vara på starten. Om du inte är det då får du strafftid och sen får du starta sist. Så jag får starta sist och Jocke, en annan kompis som jag körde mycket ihop med, han hade redan åkt för länge sedan. Så jag börjar gasa på och försöker komma ifatt Jocke och allting stämmer jättebra. Hojen går jättefint och det är mycket sanddyner som jag tycker är väldigt roligt. så Jag, jag matar på, och jag kör om person efter person efter person efter person, så det rullar på. Till slutligen kommer jag ifatt Jocke. Men då tycker jag det går så bra, så jag vinkar till Jocke att jag, jag fortsätter. Så jag gasar på. Efter en stund så kommer jag fatta de andra svenskarna och jag gasar förbi dem också. Och Sen när vi kommer till tankningen så ser jag att toppförarna, några lämnar precis och någon står kvar. Och Då förstår jag att det har nog tydligen gått rätt bra idag. Efter tankningen så ligger jag på en stund igen och håller på att krascha in i en jättestor sten, så då tänker jag nej, ta det lugnt nu så vi inte kraschar ut och så här, för då, då är det färdigkört sen. Så då tar det lugnt en stund och sen kommer man in lite, nej men jag kan nog, och så börjar man att gasa igen. Och Jag gasar och det går bra, och det går fint och det ligger på. Det är små som man säger traktorspår fulla med, med sand och det passar mig jättebra. Sen kommer vi till ett ställe där alla spåren går rakt fram. Och godboken visar att vi ska svänga till vänster, rätt ut i öknen och hålla 170 grader. Och Det är sån här grej med rodbok att det spelar ingen roll hur fort du kör om du inte kör rätt. För då, Det tar tid som satan att köra fel väg. Och Det är jag väldigt duktig på, att kolla alla alternativvägar. Men just den här gången, då litar jag på mig själv och känner att nej, det här är fel, så att jag svänger av och fortsätter. Och Det var helt rätt beslut. så att, eh, Det går väldigt bra, så att jag slutar på åttonde plats overall där. Och, eh, hade jag kommit eh, eh, i tid till staten så hade jag även eh, spöat Yamahas eh, toppförare Botori som har vunnit Dakar flera gånger. Så att det, var, det var riktigt kul. Och När man kommer i mål tidigt så sitter ju bara toppförarna där och eftersom de hade sett mig på morgonen när jag vände tillbaka eh, och hade glömt att tanka så var det första de frågade om Ja, vad har hänt, körde du inte idag? Jo, men idag var det ju och sen eh, sitter man där och tar sig en öl och tjötar lite med grabbarna och de eh, Yamaha teamets chef där han tyckte ju att, vad fan, ni sa ju det bästa dagen på hela racet där och så kommer den här lallan och, och eh, är liksom topp åtta och startade, startade sist och, och inte något tränad. Så att, eh, det, det var väldigt roligt att och, och lyckas hamna så, så långt upp. Dagen efter gick det, gick det bra med, för då kom jag på nionde plats overall, så det gick bra där också. Sen eh, eh, gick det lite knackigare, jag tappade bakskärmen eh, sen vid sträcka 10 och fick greja lite med det där och sen är man åt det där igen, att man, ja, man vill tagga ner och man vill ta det lugnt så man så klarar och akar hela racet. När vi har kommit in i halva racet så, så är det vilodag och där ja, det blir det inte så mycket vila. där. Jag hade dragit på mig en förkylning så jag låg och snorade och hostade och hade feber i ett tält där det är 40 grader varmt och sen eh, var det även eh, som en liten storm på det stället vi var. Vi var ute vid någon där och eh, det blåste salva, saltvatten och sand ifrån alla håll. och ligga och försöka sova där, det var ingen hit. Och Sen vet man att dagen efter så har man en eh, lång transport för då skulle vi in i Marotonien. Väl inne i Marotonien så rullar det på bra. Det är ett väldigt fattigt land och väldigt stökigt. Men eh, underbar natur och de har jättebra sandkörning. Så sanddynerna i Marotonien, de är väldigt luriga med för att den ena sanddynan den är så hård som betong så att den flyger du över och nästa sanddyna den är mjuk som pudersnö så den försvinner halva motorcykeln rätt in i och sen flyger du över styret och undrar vad som har hänt. Likadant på andra sidan sanddynan så ändrar sig de också precis som snödriver och hängdriver så att den ena sidan då är det jättefin nedgång och på den andra är det som ett stup ner och där händer det mycket grejer med folk som kraschar och två stycken blir och folk som bryter armar och ben. Det är vanligt varje dag. De kör ju även med både lastbilar och bilar i de här sanddynerna och det är riktigt fränt att se de här bilarna som kommer i full gas och flyger över de här sanddynerna. Ja, likadant så har man även en, en del saltöknar där nere. Där man hamnar mitt ute i en saltöken och så långt du kan se, så ser du ingenting mer än platt och luften står och darrar i hettan. Och I Marotanien blev det riktigt varmt, så där var vi uppe på 58 grader varmt eh, vissa sträckor. Och det, en helt ny typ av värme som jag aldrig har upplevt innan. Jag brukar börja gnälla när det blir över 17 grader och nu var det 58 och man svettas på helt nya ställen som man aldrig har tänkt på att man kan svettas innan. Ögonbrynen, det bara rinner svett ifrån ögonbrynen. Och Likadant med fartvinden, så att det blir ungefär som när du blåser på dig i bastun, ju fortare du kör ju varmare blir det. Så när man ligger där i 140-150 i 58 grader varmt, då är det väldigt varmt. Så jag körde med en kylväst från Eks motor som han hade fixat till mig, så den blöter jag ner med, med vatten och sen är det som små porer i den här som suger upp vatten som gör att det behåller kylan lite bättre och likadant så får man stänga igen ventilationen och dra upp jackan, för det blir svalare ju mer du klär på dig, för då kommer inte värmen åt dig. Ja Det är också med den här värmen så måste man ju dricka fruktansvärda mängder, så jag låg på 8-10 liter med, med vätska om dagen ungefär och då pissar man en två, tre gånger. Så mycket svettas man ut och likadant med fartvinden gör ju också att kroppen svettas och producerar nytt svett så det, det försvinner ut alltihopa. Och då får gå och lägga sig på kvällen i den här värmen. När man är förkyld och snoren rinner, ja då, då vill man åka hem. Så man kommer också i sådana perioder när man sitter på hojen och man tänker bara, fan om jag kör i den stenen, då kanske jag bryter armen eller någonting, då får jag åka hem. Man är på väg att ge upp och en dag jag var så trött och vi stannade, jag bara låg över styret och Jocke försökte få igång mig och jag bara sa till det att slå ihjäl mig så jag slipper det här. Jag var så trött och slut. Då fick jag en energibar av honom och sen <laughs> var det bara på att fortsätta igen. Och som tur var så kom helikoptern efter en stund och då laddades batterierna på när man fick köra lite bakhjul och härja lite. Tusen tack till Jocke som var med och släpade runt mig. Tyvärr så fick jag lämna Jocke en dag ute i öknen då han stannade plötsligt och sa att hans hoj kändes konstig. Och då sa jag till honom att du åker ju shopper. Då hade ramen gått av så hela framgaffeln hade, hade lossnat så den var framåtböjd, så jag gav han eh, den maten jag hade i fickorna och sen fick jag lämna han där eh, mitt ute i öknen och sen köra vidare själv. Då tappade man ju också väldigt suget så här, för Jocke och jag hade kört mycket ihop och eh, hjälpte varandra där vi hade våra brister och fel, så det var riktigt eh, tråkigt att behöva lämna han där. Sen fortsätter vi igenom Marotanien och det rullar på. Sen kommer vi in då i Senegal. Senegal är ju ett eh, speciellt land det med. För att ta sig till Senegal så eh, åker man en eh, liten eh, ja, leväg genom ett eh, träsk där man ser både sådana här eh, Timon och Pumba, sådana här våtsvin och det är krokodiler och allt möjligt där i, i den här sumpmarken. Och där kommer jag ifatt eh, Yamaha-teamet. Det här är utanför tävlan så att vi, vi, det är bara transport in i nästa land. Så att jag ska styla till lite för dem. så att eh, jag kör om dem och får något snedkast och flyger av vägen och rätt ner i sumpmarken och hamnar i leran och fyller hela mig och hojen med lera och Yamaha teamet ut och frågar Steve, what the fuck are you doing? Ah, just call, uh, checking out uh, African mud och de skakar på huvudet, sätt, i bilen och åker vidare igen. Sen uh, väl nere i uh, Senegal så hade vi mest transport där och sen kommer man då till Lacaros som är en känd strand där som går till Dakar, där sista reiset är och då får jag ett meddelande hemifrån att jag ligger långt ifrån den som är före mig och jag, den som ligger bakom mig i placering ligger också långt ifrån, så att jag har ingenting att vinna på och gasa på och absolut inget att vinna eller förlora. Så Det handlar bara om att komma i mål. Så det där tar jag med mig och när man står vid startlinjen där så tycker man ju ändå att en liten sån hole shot hade ju varit gött ändå. När det betyder att man är först in i första böjen. Så jag startar i andra ledet. De skickar på och helikoptern är där och jag håller stumt in i första böjen. Det var också en sån jädra god känsla. Den sätter jag och sen släpper jag av så att de andra åkarna kommer lite före mig och det var tur det, för att efter den här kurvan så var det sådana whoopiesar så att det gör att man flyger kors och tväs och två stycken kraschar framför mig precis innan målgången, så jag lyckades undvika dem där eftersom jag såg dem. Så jag kommer i mål. Men, väl i mål, Ja då, då släpper ju allting. Och... Jag har ju en Youtube-kanal som heter All In Travel som jag har filmat hela den här resan till. Och Där tar jag upp telefonen och ska filma lite till, till Youtube, där. Vad, vad jag känner när jag har gått i mål där och jag tappade fullständigt och börjar gråta och bara uttrycker mig hur jag känner och är glad. Och ja allting. Det var sån känsla, liksom det kändes som hela kroppen rann ur det var... Sen lägger jag upp det där på, på Facebook tydligen och sen eh, kollapsar jag där. Så att, eh, Jocke är tillbaka, så han är och ger mig en massa kola och dricka och grejer där så att eh, jag kommer igång efter en stund. Och när vi kommer tillbaka till eh, hotellet sen efter racets slut så har jag eh, ett par hundra meddelande på Facebook, där det är folk från hela Sverige som har suttit och tittat på det här klippet som jag la upp där. Och jag blir ju själv tårögd när jag tittar på det där klippet efter. och många som har skrivit att de blev samma Men det var riktigt frän känsla. Jag lyckades också även när jag åkte på podiet då och Jag kom femma då i Mallemotor. så det får man vara väldigt nöjd med. Och Jag blev fjortonde plats totalt då utav alla klasser utav 70 startande. Så det är, det är väldigt mycket bortfall och mycket som kan hända på de här 600 racemilen. Som sagt var, när jag hade varit på podiet där och ska åka av så tänkte jag måste ju sätta en sista bakhjulsåkning här. Och det är lite övertaggad så att det slutar med att jag slår över eh, hojen baklänges på eh, podiet. Men eh, mina sponsorer från eh, Backyard Bikers &ampps, de fick, eh, fick visa upp sin sponsorplats, för de köpte nämligen sponsorplatsen på hasplåten under hojen för de tänkte att det är bästa platsen för att den kommer ju ändå vara upp under hela racet ändå. Nå, många gånger var den det, så de fick en eh, liten sista valuta för pengarna när jag kraschar hojen på podiet. Så hojen den klarade sig väldigt bra under hela racet, eh, dock på sista hindret <laughs> där podiet så ryckades jag bryta av en fotpinne och knöla till avgassystemet och lite. Sen var ju även tanken att jag skulle köra hem, men på grund av massa regler i Senegal där du måste ha ett pass för hojen och eller en viss stämpel så fick jag inte köra hem. Annars så hade jag kört hem de 675 milen som var kvar hem. Under det här reset när man tycker att det är som jobbigast, så hade jag med mig en utav mina bästa vänner som gick, gick bort här innan racet. Han är med mig mentalt på något sätt i huvudet, så varenda gång det har varit jobbigt, då har jag tänkt på, på han och hans familj, att de har det mycket jobbigare än vad jag någonsin kommer ha på ett race, så det är bara att bita ihop och köra. för att man klarar mycket mer än vad man tror. Det är väl också en grej i det här med perfekta tillfället till att göra någonting sånt här eller göra vad man än ska göra. Det kommer nästan aldrig det perfekta tillfället utan det är bara att boka och göra det. För att Det tillfället kommer aldrig komma när du har spikat ihop trallgolvet och toan är renoverad och ungarna har blivit så gamla så de har dragit hemifrån för då är du själv för gammal för att göra dina drömmar. Så gör dem nu och bara gör dem. och det, Allting kommer lösa sig längs med vägen. Jag hade varken fysiken eller pengarna eller någonting till att göra ett sånt här stort rally. Ja, jag ville det och jag bara bokade och sen löste sig allting längs med vägen och det gör alltid det. Har du en dröm, bara gå för den för att det perfekta tillfället det kommer inte, det måste man skapa. Ja, det var väl lite kort om Afrika Eco Race, ett av de tuffaste racen på den här planeten. Och tusen tack till alla sponsorer och vänner som har ställt upp och fixat och grejat med allting och gjort det här möjligt. Ha nu en riktigt skön sommar och kör mycket motorcykel. Hej! Du har lyssnat på Semesterpoddarna i vänliga Vetlandapodden. En poddproduktion av Vetlanda kommun.